Hej, välkommen till News med Morgons U. I fönstret såg ju det första delen av Rock Candy Mines. Och i detta avsnitt så tänkte jag göra den andra delen då. För det finns tre delar av den här världen då. För det finns två minibossar. Så vi börjar med Waddle Wing Nest. Jag är fortfarande sjuk idag. Så som sagt, förlåt om rösten är lite dålig. Eller något sånt här. Kan komma nysa någon gång. Men det får ni tåla liksom. Ni får vara nöjda för att det kom en video. Oj då. Men ni som inte visste att jag var sjuk, det sa jag i Zelda-videon igår. Som kom ut väldigt sent. Jag vet inte, jag lyckades inte lägga upp den före. Klockan 10 kom den ut. Men jag tänkte så här. Om videon inte kommer ut klockan... Oj då, fel. Men om videon inte kommer ut före klockan 10 så kommer den inte ut den dagen. Så vill jag ha det. För ni kan inte sitta och vänta liksom till klockan 3 på natten typ. Bara wow. Okej, kommer det inte ut någonting? Det är ju inte så roligt kanske. Skulle jag nog tro. Men jag misslyckas väldigt mycket på den här. Jag klarar inte den startgången. Men oh shit. Varför är den här banan så himla svår? Jag är inte van vid att man kan bara grumpa en gång på den här för att de ska komma ner helt. Man brukar ju göra tre gånger. Det går i alla fall. Här ska man nog bara ta det chill liksom. Typ såhär. Nej. Men dit vill jag. That I want. Det var one up. Oj. Det här är inte så roligt. För tänk om jag liksom dör nu. Tänk vad synd det skulle vara Mario om han skulle dö. Han gör ju typ det varje dag, men ändå. Det var den tredje. Shit. Jag har missat lite då. Men det är lugnt, för vi kommer gå tillbaks sen. Och ska vi hitta de här grejerna. För that's how we do it, and the gaming style. Jag vill upp hit. Okej. Vad onödigt det var, men aha. This my shit. Nej. Men den här banan är konstig. Och svår. Och jobbig. Kom igen. Yeah, one up. Mario time. Så ja, jag har listat ut nu hur man får videon och inte glitcha, hur man får rösten och inte gå bort ibland, för det har jag säkert märkt om ni kollar på mina gamla videos att rösten bara typ går bort typ i en sekund ibland bara så här. Jag vet inte varför, men eller jag vet varför nu. Det är att jag stängde av min så här förhandsvisning eller någonting. Att jag såg vad som hände på datorn. Så här 5 sekunder efter. Om man stänger av det så man inte ser det. Då blir det mycket bättre. Och då kan jag fokusera på att spela in istället för att jag ska se liksom. Så det är gött. Men då ses vi när jag är över den första stationen då. Okej, så jag vet vad den första stationen är. Det var den här. Man ska gå hit. Sen ska man bara ta det lugnt. Sen ska man gå in i det här röda röret då. Tror jag i alla fall. Där. Okej, det här. Efter att jag såg någonting innan. Okej. Något mer? Verkar inte sådär. Då går vi in. Så nu är det... Det var den första. Jag tror inte vi klipper, för jag tror att... Jag vet var den andra är. Och den är precis här uppe typ. Så jag äger. Så. Om man inte har en sån här puppa. Oj. Okej. Så man behövde göra det som jag trodde. Man skulle göra det. Man måste gå upp. Hit. Sen så. Sen. Aj då. Det var inte så bra för mig det. Kom igen. Så okej. Oh, det var nära. Men du ser som när jag klarat av banan då.
Okej, okay, så ja. Har klart av banan nu. Så om vi går på den här. Okej, okay, så kan man. Ja, okej, okay, då gör vi det. Eller hur många liv har jag? Aha, då gör vi inte det. Okej, okay, så då måste. Okej, okay. Vi måste göra den här banan då. Light blocks, dark tower. Så det är lätta block, eller ljusa block. Och ett mörkt torn, antar jag. Jag vet inte vad det ska betyda, men. Något där. Oh, stjärna. Oh, stockholm. I see that shit. Jag såg det. Jaha, så om man fortsätter ha stjärna så får man flera stjärnor typ när man, om man. Seriöst? Okej. Måste välja det snabb. Okej, okay, så. Oh shit. Åh så. Okej, okay, är det här? Det är det här nu. Man får rätt så många stjärnor här alltså. Jag vet inte om det är bra eller inte, men det verkar rätt så bra. För nu är jag typ overpowered. Jag vill testa. Och det gick. Kommer jag behöva stjärnan? Nej, jag kommer inte behöva stjärnan. Nu måste jag vara. Oh, det var det så nära här att jag inte klarar. Jag borde tagit liv försiktigare och hoppa på en annan sån, men det gjorde jag inte. Nu kommer jag inte få, nej. Så nu är det slut med stjärnorna, antar jag. Men nu borde det säkert komma en checkpoint, för jag har fått 2 star coins. Jag hade rätt. Är det här? Okej. Okay. Är det här? Jaha, det lyser upp. Okej. Okay. Coolt. Vänta, vad är det? Okej. Okay. Så de vill att jag ska in dit. Bomb. Okej, okay, det kommer bomber. Okej. Okay. Då kommer det här bli lite enklare. Känner jag. Jag måste bara göra så här. Vadå? Kom ni hit. Bara bomb. Blir det bra? Det blir bra. Så. Här är säkert den tredje stationen. Det var. Va? Okej. Okay. Konstigt. Det var inte den tredje stationen. Så vi får leta. Leta lite mer. Eller något. Okej. Okay. Kanske ska man upp dit. Det skulle vara så svårt, men. Ja, jag är inte säker. We do it. Det verkar inte vara någonting här. Vi kan dö. Dit upp vill jag. Nu då. Och där är han. Vi kan. Nu ska jag nog bara in här hit. Så nu har vi typ klart av den här banan då. Oh, där är lite bomber. Coolt. Skit, jag vill få en, eller vill inte allt, för jag har en massa liv. 99 liv. 99 lives. Ja. Mario time. Så ja. Jag spelar in det här samma dag som det kom ut. Så fredag. Men så vill vi göra. För vi vill ha Baby Yoshi. Är det någon vi kan. Nej, där, vad blir det här för bana? Bana 5. Jag vill bara se vad det var för nummer på den här andra, för jag kommer inte ihåg det. Jag suger på att komma ihåg saker. Okej, okay, bana 6. Så vi kommer göra den här banan idag då. Okej, okay. Låter bra. Men för att göra det måste vi först göra den här banan. That's how we do it. Walking piranha plants. Det låter bra. Eller inte. Men jag tror det finns en hemlig väg här. Jag är säker på det.
Enda problemet är att jag brukar aldrig liksom, jag vet inte, jag tycker det brukar vara svårt för mig att hitta grejerna i den här banan. Av någon anledning. Men jag tror jag kommer hitta dem. De är gömda på ett konstigt sätt, tror jag. Men jag kommer igen på den här. Okej. Okay. Så nu är vi tillbaka. Här. Okej. Okay. Ni kan dö. Ni är dumma. Och läskiga mot mig. Eller ni är dumma i alla fall. Så. Gitarrek double kill. Det här känns som en sån som jag brukar missa. Och vända dit upp vill jag. Eller inte. Alltså herregud vad det är för grejer. Men jag vill inte. Men snälla. Så. Då måste vi så här nu. För jag vill komma upp. Så. Här. Känns som att den här killen ska dö. Eller han får dö lite senare. Vänta. Herregud. Kan jag få play the game liksom. Jag tror det kan vara någonting. Kan det vara något? Det är en sån. That's good. Nu hoppar vi. Men jag vill inte ta tag i den. Så nu känns det som att jag måste ta mig till den här killen. Och det känns som att jag ska göra det här. Så. Och sen typ så. Och sen typ så. För att man... Jag vet inte. Checkpoint! Men det känns som... det är en slagskin. Men det kan ju vara typ... Okej, nej, det är det inte. Men då är det den vi ska ta då. Och den ser väldigt rolig ut. Ja, det är jätteenkelt. Det är bara så här. Okej. Jag behöver lite såhär, oj, det var visst den tredje. Vilket betyder att jag missade den. Nej. Okej, jag bara går förbi här för jag är rädd för såna. In där kanske? Okej, jag vet inte varför man skulle göra det, men jag antar att spelet ville att jag skulle göra det. Annars skulle de inte visa att jag var cool. Va? De är läskiga. Jag vill verkligen liksom ha den där saken. Okej. Men nu kanske jag ska jag så. Och sen ska jag bara stå här. Okej, den vill inte. Här är den. I find the secret. Kanske. Det här upp. Aha. Och det var den hemliga vägen då. Så det är gött. This way. Ja, det är likadant som i Wii när han säger this way när det är hemlig väg. Men den leder till där ja. Jag vet inte riktigt varför. Jaha, för att man ska kunna gå direkt till, att man ska skippa en bana typ då. Sen, för kolla här nu. Eller, nu kan jag bara gå hit liksom. Behöver bara klara den här. Då kan jag gå direkt höger här och gå in i bossfighten sen liksom. Det är det som är grejen tror jag. Men vi missade ju den andra starstjärnen, så vi går tillbaka till den och kollar vad den är, så vi ses när jag är där. Där var den! där är starstjärnen. Hur ska jag göra för att... Så, eller vad? Jag vet inte. Sen kan vi kanske flyga hit och bara... Vad ska vi in här? Okej.
Jag vet inte vad som var meningen med det, men jag antar att man fick en star coin. Ja. Och så föll man ner där. Men då ses vi när jag är klart. Nej, när jag är där var man vek av till hemliga vägen då. Så yeah. Okej, så jag är tillbaka nu. Så då, okej. Wow. Att de sätter flaggan så nära. De sätter liksom, alltså de gör som man måste göra om hela banan för att få båda målen eller exits eller sådär. Det är, that's, nej, det är inte bra alltså. Men nu måste vi göra den här banan innan vi gör minibossen. För det här är bana 6 liksom. Och den är ju innan minibossen antar jag. Eller är den där? Vänta, det går nog att kolla så här. Nej, den kommer innan. Men däremot så har jag gjort typ halva nu. Huh. Vet ni vad? Jag tror att jag lämnar 3 banor till nästa avsnitt. För alltså, tänk om jag gör 4 banor nu. Eller det gör jag ju... Nej, jag gör den. I do it. För varför inte liksom... Thrilling Spine Coaster. För jag tänker att... We do it. Det här. Okej. Så den här banan är som den banan i Wii. 9-8 eller någonting. 9-7 kanske den heter. Jag vet inte riktigt. Starcoin. Jag har för mig att det är en väldigt svår starcoin på den här. Som jag bara klarat av när det är 2 personer typ. Eller flera. Alltså multiplayer. Och det känns som att den banan kommer bli svår. Eller den starcoinen då alltså. Men jag vet inte, det kanske inte är det här spelet. Kanske var på Wii fast att jag klarade den ändå sen. Här känns det lite... Okej. Vad finns i den här? Vänta, är det inte typ en stjärna eller något? Jag är bäst på att komma ihåg saker. Oj. Stjärna räddas inte från sånt. Här är det. Snart. Så. Jag vet inte om det är den jag tänkte på, men... Det kan ha varit det. Det var mycket enklare i alla fall när jag kom ihåg det, men... Till stjärna. Som försvann! Oh shit! Det är inte så... Okej. Oh shit, vad man fick fart där alltså. Kan det vara någonting under... Nej, de skulle inte göra det. Så vi ser väl vad som är här borta. Va? Vänta lite. Måste jag... Hörra. Det här kommer bli lite svårt. Det gick inte. Du ser sen tillbaks där. Oj då, Nabbit. Okej. Vi får la ta han då. För han kanske försvinner annars. Jag kommer nog använda en stjärna på honom faktiskt. För jag känner mig inte särskilt säker på att jag kan klara det annars. Ja, jag kör. Så jag vet inte om det är enkelt på den här, men... Vi får hålla sent här. Där är han. Okej. Nu kör vi. Oj, vad snabbt det går alltså. Jag tror inte jag har en chans. Vi försöker igen. Hoppas att han inte smiter iväg nu. Jag testar en gång utan stjärna. Kommer det inte funka så testar jag sista gången med stjärna. För det är typ allt jag kan göra. Jag kan inte göra så mycket mer än det. Jag måste bara ta lugnt, egentligen. Försök att inte
får panik, antar jag. Om jag bara kör på så här. Då kommer det funka. Ja, fick han. Okej. Det där var inte så... Det var så svårt, men jag kommer att säga thanks a million, here's like this, you're running, it shouldn't come in handy when you're at spot. Ja, jag har en läsare där. Yeah. Jag tror jag kommer lyckas fylla mitt inventory med peacorn faktiskt, om jag ska vara ärlig. För jag har ju fått... Nej, jag kommer inte lyckas med det här förresten. För det finns 8, eller inte, jag vet inte, kanske. Men då... ses vi igen då, eller vi... vi ses när... där var jag dog innan då eller någonting, så kör vi! Okej, okay, så jag tror att det här måste vara tillbaka typ för att jag ska kunna klara det. För man måste ta den här stjärnan. Och så måste man överleva lite. För man kommer behöva den här stjärnan i nästa område typ. Tror jag. Eller kanske den här. Okej, okay, vad en gött. Det där var väldigt nära. Och nu ska man bara... man bara gör det. Den här. Och så går vi ner här bara snabbt. Så. Så det är så man skulle göra då. Om man vill göra det like a boss typ. Oh. Skit, nej. Vi får lappa på dem bara. Så det var en intressant bana. Ni såg säkert bara typ det där försöket. Och jag kan säga att det tog kanske 5 minuter för mig. Och få det där perfekta grejen. Så ja. Jag kämpar hårt helt enkelt. Men nu är det bara en bana kvar. Och det är den här Screwtop Tower. För, vänta, jag vill bara kolla en gång till. Grejen att det kommer liksom bara bli 2 banor i nästa avsnitt, men det får bli så, antar jag. Jag vet inte. Om jag inte... nej, det får bli så. Screwtop Tower. Nästa avsnitt blir lite kort då, antar jag. Men det får bli så bara, antar jag. Jag vet inte vad jag ska säga till er. Men jag vill kolla som är här. Oj då, där gjorde jag ett misstag. Det var ett stort misstag. That's how you do a misstag, hörni. Men det är lugnt, för det var i början och jag vill inte klippa för mycket. Och yeah, that's how I do it. Adrian Gaming style. Men åh, den här banan, jag vet exakt vad det är för bana. Den här banan är lite jobbig och så, för fienderna i den här banan, den är inte så rolig, eller de är inte så roliga. De har inte så mycket humor. Oh, den vill jag ha. Så. De är inte så roliga helt enkelt, men det kommer ni få se. Eller, de här är ju ändå okej, okay, men minibossen sen liksom. Oj, det var inte lite bara. Okej, tillbaks nu. Så jag tror man ska gå under den här killen då. Och, that's how we do it. Sen ska man gå hit typ. Och ja, så. Det kommer jag ihåg, för jag är kung på det här spelet. Det visste ni väl. Ja, det visste ni. Men, ja, nu är vi här. Vilket betyder att det kanske finns en star coin här, va? Eller inte. Hur ska jag... okej, okay, så. Så gör vi så. Åh, starten. Nummer 1. Numero uno. Eller något sånt. Så nu ska vi bara gå uppåt. För pilen pekar uppåt. Så är det ju. Okej. Okay. Då får vi gå över till den här sidan. Den mörka sidan. Oh, okej, okay. Nu kom den här fienden som jag snackade om innan. Han är jättekoola. Som är jättekool. Han kom. Men det är lugnt, han är typ död. Ja, så. Wow, vilken bra fiende han är. Alltså, han är jättedålig. Wow. Men jag tänker om det kanske är något mer. Ska ni vara? Okej, okay. Så. Han... fick ett slag på honom. Oh, det var... oj, oj, oj. Okej, nu var inte värt det. Men
det är lugnt för jag fick ju tillbaka min kraft. Eller något. Vilket håll ska jag gå? Här är han. Jag försökte ta han. I try it. Så fick han. De kan vara rätt jobbiga ibland. De där fienderna. För de förstör bara liksom. Stark har ju nummer och... jag har glömt. Jag kan bara Uno för att kortleken Uno finns. Oh! Aj. Så. Jag har en känsla av att jag... Nej, man behöver inte gå över till en annan sen. Jag har en känsla av att jag kommer dö snart. För... det är läskigt där. Även. Och jag lyckades med att... Okej. Nej, jag tänkte inte ens på det. Eller jag tänkte på mig, jag tror inte jag skulle klara. Här måste jag vara lite... Oh, försiktig! Oj. Oh, sådär. Jag har en... Är det inte den här banan som är... Ja, det är det. That it is. Jag kommer ihåg det. Så nu var alla tre, så nu går vi in i den här bossdörren. Och så ska vi möta kung bosskille. Nej, jag vet inte vem det är, men, eller jag tror det är en sån, fast väldigt stor typ. Ja, hon Kamek kommer göra så att han blir stor. Och då är det kört för mig. För Mario eller Adrian Gaming har inte en chans mot... Oj. Då gör vi så här va. Aj då. Det gick inte bra. Så, och sen går vi upp på han. Okej, det gick inte så bra. Så gör vi. Och sen... Så, okej, nu fick jag slag på han. Så jag tror det är rätt enkelt egentligen. Om man bara gör rätt. Nej då. Så, typ. Nu kan jag bara fortsätta så här. Tills han dör. Så. Okej, det var rätt enkelt egentligen. Om man hade en, om man gör sådär typ, eller man får en i mitten då också, det är lite enklare faktiskt, men jag lyckas inte få en ditåt så, ja. Det gick på båda sätt, det går på fler sätt att dö den här killen. Men, ja. Nu är vi ju klara då med detta avsnitt. Kan jag göra så safe, för jag vet att jag inte kommer behöva göra någonting för, ja. Så i nästa, om jag inte vill säga det här, så måste vi göra. Okej, så i nästa avsnitt så ska jag typ fortsätta med Rock Candy Mines igen, tredje delen, alltså två banor då. Om det inte är något skepp i slutet, jag vet inte. Men ja, vi ses i nästa avsnitt och hej då!